Okay, vilka av följande uttryck betyder samma som 6x? Ska vi kolla hur det ser ut? Så har vi 3 multiplicerat med 2x, alltså 3 stycken 2x, det är ju 6x. Kan vi säga att det är, man gör inte det. Man kan ringa in kanske. Okay? Och den här 2 adderar med 4x. 4x och 2, de är inte lika, så vi kan inte samla dem, så den är inte där. Kan vi kan göra så x där. Och sen har vi, kommer ni ihåg om positiv och negativ bredvid varandra, de blir negativa, så har vi 8x, subtraherar med 2x egentligen den, så har vi 6x där. Så den här skulle vara 6x. Okej? Parentesen före så har vi 2, subtraherar med 2, därför är det positiv då. Och vad har vi ju negativ och negativ? Vi har ju negativ just nu, då blir det, ändrar vi till positiv 6x. Så den här blir 0, så har vi 6x. Så även den här kan man omvandla till 6x. Sen har vi 12, dividerat med 2. Det är ju 6. Och sen har vi x också. Så även den här. Det är bara den som man kan inte omvandla eller förenkla till 6x.